Välkomna till den här presskonferensen då om utvecklingen i stadsparken och orangeriet och våra tankar på rådrum. Om man ska börja med att beskriva det här lite historiskt, hur det har gått till, så är det egentligen två parallella spår som har gått in i varandra. Förslaget kom egentligen 2005 från Brottsförebyggande rådet att man borde ha mer liv och rörelse i stadsparken för att skapa mer trygghet. Och det har ju varit uppe på tapeten det senaste också, att man känner att stadsparken är en otrygg plats. Man utlyste då en arkitekttävling och man utsåg efter det här då en vinnare. Det blev ett glashus i två våningar. Problemet var att man inte var politiskt överens om vad man skulle fylla huset med för innehåll. Så det lades på is. Efter det då så påbörjades ett annat spår när man pratade om en större delaktighet och någonstans för boråsarna att komma in i de politiska processerna. Det här tog fart 2009 med ett gemensamt föredrag och tankar om ett rådrum som Karlstad bland annat var här och föredrog hur de jobbar med rådgivning. Och sen jobbade vi vidare på det här och 2010-2011 så började rådrumstanken gå ihop med stadsparkstanken att man då skulle kunna ha ett rådrum för medborgarna i stadsparken och i det här huset då. Och man började titta på hur man skulle kunna få det här huset att motsvara de förväntningarna vi hade på innehåll och även på energieffektivitet som man tittade på. Och då landade man någonstans i det här förslaget som vi har på bordet idag. Syftet med det här är ju att skapa en attraktiv plats i stadsparken. En plats som är tanken att det ska vara en mötesplats med café så att det finns någon naturlig samlingspunkt. Tanken är också att man då ska samla en del av de här rådgivande funktionerna i klimat- och energirådgivning, miljöinformation, utställning av planer kanske, för att det är väldigt sällan man tar sig upp till stadshuset som medborgare och tittar på utställning av en plan. Och som sagt var, de stora dragen så gäller det ett glashus i stadsparken. Investeringskostnaden är 25 miljoner kronor. Man räknar att det ska vara klart till sommaren 2014. Och för att förverkliga detta då så tillsätter vi en projektledartjänst redan nu för att titta på rådrumskonceptet. Och det kommer samordnas av miljökontoret och miljönämnden. Och jag tänkte att Heidi skulle berätta lite mer om själva rådrumstanken och rådrumskonceptet. Ja, Tom har ju benämnt eller gått igenom lite av det som jag tänkte säga, men det är nämligen så att vi ska ju försöka bygga en spännande verksamhet. Vi ska ha en basverksamhet för det första kring hållbarhetsfrågor och rådgivning då. Och det ska ju vara generellt så öppettider. Man ska kunna möta medborgarna utifrån deras egna behov. Och sen ska vi ha en utökad verksamhet också tillsammans med andra kommunala aktörer. Det är väldigt viktigt för att dels är det ju andra, till exempel kulturella aktiviteter och det kan vara ungdomsaktiviteter och så det ska kunna fyllas av olika typer av aktiviteter på dag- och kvällstid då. Men också kring att helt enkelt, det ska vara verksamheter hela tiden. Det ska vara liv och rörelse. Och det är också viktigt att vi bjuder in boråsarna, civilsamhället i det här arbetet på något sätt då. Så att det här steget att anställa en projektledare, det är inte vi som ska gör en skrivbordsprodukt nu, utan vi ska tillsammans med andra aktörer och någon slags representation från staden också fundera kring hur ska vi kunna göra det här på ett spännande och smart sätt.